Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar och Overwatch. Det är jag som spelar mot Andreas nu i en mystery duel. Det är Hanzo mot Hanzo! Och jag vet inte hur vi kommer göra, om vi kommer flippa camen eller om det bara kommer bli otydligt då. I och med att vi är samma hero. Ja, jo, det kan det nog vara. Vi får se. Vi kan ju skriva ut vems cam det är och så kanske vi inte byter. Och den som... Nej, jag vet inte. Vi spelar in båda så får vi se. Precis. Använd den som är bäst. Mr. Duel, det jobbiga är att vi sitter ju bredvid varandra. Så att det gäller ju inte att screena på varandra. Ja, det är inte jobbigt. Hanzo! Hanzo! Hanzo main! Hanzo main! Yes! Borta. 1-0 till Andreas. Och det blir Genji! Genji main! Genji! Kom igen! Genji main! Det börjar ju med två heroes som jag och Andreas. Jag hoppas det här kommer då på morgonen. För att jag kan ju säga att videon som kommer ikväll då, klockan 18. Kommer ju väldigt mycket handla om Genji och Hanzo. Hanzo! Då! Som in. Jag låkade screena på dig. Det var inte meningen. Jag ska inte göra om det. Du är... inte förlåten. Hova! Det finns inga fucking health... Nej. Oh, jag dödde effekten. Yeah! Det är 2-0 till Genji Hanzo main! Tosse! Det är Torbjörn! Du har ditt coola ironclad skin. Ja. Back down. Det känns som att det är den som är feg som vinner. Ja, det tycker jag. Ska vi köra utan turrets då? Vi kör utan turrets. Det är Torbjörn mot Torbjörn. Oh, du träffade! Ja, du vet, det här är ju min main alltså. Oh, min main, Torbjörn! Kom igen då, Torbjörn. Jag är också från Sverige. Åh! Oh. Ja, du ska få se. Det är inga torn fortfarande, så jag håller inte på torn. Vart är du? Vart är du då? Vadå, vart är jag? Det är Tornbjörn! Där! Sneaky sneakers. Sneaky Mac Sneak. Wow, boy, nej! Ja! Det är kul, ja, du hade väldigt lite. Nej, vad tråkigt! Kan du, alltså, jag har sagt det här till Adrian så många gånger nu. Kan de inte bara diskret plocka bort Symmetra ur spelet? Ja, jag vet inte. Kom då! Jag skjuter större bollar! Kom då! Nej, det kan inte ha sönder turrets med... Eller? Jag vet inte, men jag tar av ett kort! Rush! Åh, den här blir vidrig att spela. Det här är ju the OG-duell, liksom. En snipe-off. Jag vet inte vart du är. Jag hatar snipers, jag hatar dem i alla spel. Jag råkade screena, men jag såg inte vart du var. Det är en sån vana när man vill. Man bara, vad är det? Screenar man. Men jag försöker verkligen inte screena. Det. Ja, alltså den som hittar den andra först. Nej, alltså det är så tråkigt! Det är så tråkigt! Åh, det var viktigt för mig, annars hade jag haft sånt jobbigt underläge. Det är så tråkigt, det här spelet är så dåligt! Alltså, det här kan bli jättejobbigt. Ja, det svettiga blir ju när ens main kommer och det blir som press att man måste dominera då. Där hörde jag se dig genom fönstret där. Det är för att du är en mäcksnusker. Alltså, den här är ju jobbig, jag tänker vara aggressiv. Direkt träff på Adrian, eller? Eller? Nej. Ja, 3-3. 3-3, men det är bra. Svettigt alltså. Nej, men herregistades. Den här är ju sinnessjukt tråkig. Tänker du gå in i centrum, tror du? Du, jag tänker gå in i förarsätet. Tänker gå in i century mode. Jag vet inte vart du är. Jag tror jag vet var du är. Jag vet inte alls vart du är. Jag healar! Oh! Oh!
Shit, den där alltså. Den där var inte kul. Ja, den var, jäklar vad damage han gör. Ja, blir den är då? Sjuk på nära Zenyatta. Den borde jag alltså vinna. Det är alltså lite skämmigt om jag inte gör det. Och vinner du den här så har du vunnit matchen. Ja, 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 men det är klart jag vinner den här om jag vinner matchen. Hehehe. Sport! Det är egentligen sport, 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 sport! Sportboll! Nej, jag kommer dö nu. Kom igen, vad är det som fokuserar? Yes, nej, yes, nej! Oh, yes, det är skills! Och det är taktik! Oh. Och det är MVP i alla turneringar. Blir det upprättelse för Adrian? Eller? Ja, det börjar ju med Adrians. Som jag fick play of the game med faktiskt. Lay of the friggin' game! Jag tänker också försöka den nu. Okay, jag var ingen bra på det här. Men alltså, de här heroesarna! Färre duell! Oh! Kill of the game! Nej! Oh! Det var väldigt tidigt att säga kill of the game. Kill of the game! Okej, vad blir det nu då? Zenyatta, vilken repris det blir från förra matchen. Men Zenyatta, den här var svettig. Den här var riktigt svettig, tyckte jag. Nice. Adrian. Ja. You're back, bro. I welcome adversity, säger han. I welcome advertising. Adrian. Jag hörde dwim. Dwim. Dö, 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 dö. Die, die, die. Jag riper då. Nej! Vad då? Ja! Yes. Hur är det möjligt? Oh, shit. Jag tänkte jag bara, fan, du tog mig först. Och du var så låg. Oh, Genju! Genju main! Jag ska bara klättra lite här. Och bara, jag har sett dig, broder. Jakob. Ha! Ha! Ah, tö! Då drar! Då! Honky har missat dig någonting! Nej! Oh! Vi bytte bildes med varandra hela tiden. När du deflektar så gör det precis efter och sådär. Oh. Diva! Oh, Diva kan bli... Kört. Den kan ta jättelång tid, men det kan bli jättekul där. Woho! Flam, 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 flam! Kom igen där, kom igen där, kom igen där! Okay. Nej, men det är lugnt, jag kan skjuta på dig. Jag har ingen brist på ammo. Oh yeah! Jag sitter ju i en skitig sits nu. En skitig sits. Det blir jobbigt! Men du kan få ut mig den här, jag har inte så mycket HP kvar. Yes! Nej! Yes, 6 HP är kvar. 6 HP är kvar. Oh. Jag gillar att jag har samma skins på många. Vad... vad jobbigt. This world is worth fighting men for. Den här har vi lika lite erfarenhet av, tror jag. Ja, och vi båda tycker den är dryg att få emot sig. Japp. Wow, skjuta vänta, istappar på folk med glasögon. Nej, så jag hör ingen. Wadoom! Se upp för den där... Man får inte gå för nära, för då är man rökt, alltså. Ja. Ja, jag borde ha fyllt på mitt liv helt där. Nej! Jo du, Adrian. Nu ska du dö! Satan i gatan! Jag har hur mycket du har mer HP kvar än mig. Jag screenade, jag vet. Ja. Vart är du då? Vart är du då? Är du fyller på HP? Nej. Jo. Dirty, dirty mig. Hej då. Jag tänker vinna. I play to win, sa Diva. Jag spelar också för att vinna. Där uppe. Nej, du träffade. Ja, det är klart jag träffar. Nej! Alltså, shit! Jag har spelat mig lite grann. Är du här nere? Jag väntar vart du är. Jag hörde dig gå. Jag hörde mig också gå. Jag fyller på liv nu. Vart är du? Nej!
Nu ska du dö! Nej, jag gör ju det också! Yes! Nej! Yes! Det där satt djupt inne! Det satt djupt inne! Jag fick ulta, jag bara shit, nu har jag den här! Så släsade du ur den! Somra. Oh, Somra, den här kan bli riktigt jobbig. Nej, åh! Shit. Nej! Yes. Vi var väldigt tysta här, va? Jäklar. Jo, jag kunde visst emota nu. Skit också, han är... Oh, nej, den här tror jag att du vinner faktiskt. Oh, jag får se det, annars är matchen avgjord. Kom igen, nu kör. Alltså, jag märker att man blir tyst när man är fokuserad. Jag vet vart du är. Jag vet inte vart du är. Du möter mig snart och du fortsätter gå. Nej, du åkte upp. Jag hörde det. Ja, där. Kom igen, okay. Så kör vi en liten stand-off här. Nej, alltså det här är sjukt om jag vinner nu. Jag får inte vinna nu. Då är det här slut. Jag är så skadad. Nej, ja, nej! Emote. Nej. Bastion. Alltså den här var ju snusken, den här var ju vidrig. Vart fasiken är du? Vänta, ja, jag ser dig. Andra sidan. Okej. Okay. Typ. Alltså att vi båda är på väg hitåt. Det var inte jätte... Även någonting! Rambo! Rambo! Nej! Nej, Rambo! Nej! Yes, fuck! Det var inte mycket där. Herregud. Den här kan bli dryg. Zarya. Din ser lite så här, hej! Okej, nu drar vi direkt till vi med brunnen. Där. Kom igen, Zarya! Zarya! Jag tänker sätta den här på dig. Nej, jag tänker inte. Jag bara skojade. Ja! Zarya! Zarya! Orättvist, för du har ett svårare skin. Åh, oh, nej. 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 Ja, äntligen! Zarya! Roadhog mot Roadhog. Jag står vid håll nu. Står du vid hållet? Där hunde. Hunde! Nej, så missar vi båda ut. Där missade jag precis. Shit! Tur att du backade där. Alltså det är roligt att vi har missat våra hooks så brutalt. Men herregud! Yes! Du kom undan så här nära två gånger. Så här nära alltså. Nej, inte den här. Lite high ground där borta då. Lite high ground. Ja, vad fasen är det? Kanske den här, det där går inte att skjuta igenom. Shit. Mig med high ground. Ja! Nej, jag skulle precis gå in i min fuling. Jag spannade istappar där. Nu så hilar jag mig själv. Det här bör ju vinna. Ja. Du har ju... Somra igen. Du har luftens tryhard hela dagen. Kommer du bara i tryhard? Tryhard! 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 Kudos till den som lyckas hacka den andra. Looking for me! Vart är du då? Här. Ja, men... Herregud, låt mig bara skjuta. Hej då. Always leave yourself a back door, brukar jag säga. Träffar oss, Sombra! Det är tryhard. Ja, det där var tryhard. Upp i luften hela dagen. I tryhards flygplan. Ja! Nej, Adrians main! Alltså, nu är det ju press också. Nu måste jag gripa den här. Det är det. Jag är på punkten nu. Jag misstänker att du kommer slipdarta mig. Och jag vill ju mig. Göra det. Det är ju målsättningen. Jag vill slipdarta dig. Det sticker jag inte under stol med. Jag sticker under stolen med det.
Det kommer bli en lång fight, jag healar mig själv. Jaha, nej men gör det då. Var den som är den. Ja, men jag kan inte träffa! Åh oh, nej! Åh, oh, jag borde ha sparat den där också. Alltså, jag vill vinna! Sen jag har varit med varenda match hittills. Ja, i någonstans. Jag vet inte vart du är, jag är någonstans här vid hålen. Du vet ju visst vart jag är! Ja, jag hittar dig nu. Du kan inte hitta på, Adrian! Nej. Ja, men den där var ju bound att förlora 200 HP. Du kom i ryggen på ja, mig. Ja. Jag hade 200 i health. Du hade 200 fullt i health, verkligen. Och det är så! Ja, den här kan bli jättespännande. Jag hade ett fint skin, såg du det? Jag hade inte ett fint skin, såg du det? Markoolio-avsnittet som alla har väntat på. Ja, precis. Jag har ju sett kommentarer som är så här. Åh, rocka på! Snälla, gör ett Markoolio-avsnitt. Har man ju hört mer än en gång, om man säger ja, så. Ja, faktiskt. Ett Markoolio-fokuserat avsnitt. Ja. Jag vet ingen som inte vill ha det, om man säger så. Om man tar för sig av det på det sättet. Ah, jag försöker dra ut tillbaka skulden. Jag försöker dra ner dig i hålet. Men det kommer inte gå, den gubben gick inte! Den farbron gick inte. På klassisk så här västmalenska. Den farbron gick inte. Där sket du en lök. Sket en lök, säger man så. Ja, det finns ett uttryck som är där. Sket man en lök. Va? Ja, det är... Men står du bara skjuter på barriers, vad fan? För att det är fräscht. Nej, jag missade. Jag trodde jag var helt säker där. Nej! Alltså, shit. Orisa är verkligen den tråkigaste one-on-one. Oh, herregud, vad tråkig. Det blir ju att man barrier... Vad blir det? 4-4 nu? Ja. Och det är en soldier off. Soldier off. Soldier boy. Soldat, visa vad du går för. Du healar dig själv i fusk. Nya regler. Jag kanske healade mig lite för tidigt. Om du förstår vad jag menar. Ja, men herregud, den kommer ju igen. Kom igen, kom igen. Låt kulsprutan smärta. Låt bulletsarna göra jobbet. Shit. Nej, landa om! Du, healing på mig tror jag. Healing på mig med här. Jag är ganska övertygad om. Shit, alltså fan, du har ju ett övertag i high ground. Du får mig... Nej, det kommer ner! Åh nej, jag är... Vad skjut honom då! Jag drar! Skjut honom då, Adrian! Alltså, du var så låg där. Du var så låg. Ja, det var jag. Shit. Vart är du då? Jag vet inte. Åh, du, jag höll på att flyga ur banan. Nej! Plötsligt hände det! Det var det varenda! Så där jag var på avgörande ändå. Oh. Det här var i alla fall när vi spelade one-on-one Mystery Duel. Kommentera jättegärna om det är något annat game mode på Overwatch som ni vill att vi ska testa. Så gör vi det. Så syns vi ikväll igen med en vanlig Overwatch-video. Så får ni ha det så gött så länge. Hej då!